Vad heter den? Jag har hört den för Rydam. Försök igen. Gett en gång till. Tror ni den är av Paganini? Nej, det har de så rätt, så rätt. Och den är icke skrevet av den värre Paganini. Den är neppe det för sesvar. Ett litet tips, nå tar din vän Ramsay så seriös och känt oss om titeln, ja, och så komponisten. Tänk om det var i kontrapunkt och hela Norden så att de var tom för svar. För ingenting är som en real shoppingbas. Ingen hastig krypt med takt och blått humör. Det är musik som vi skönner var och en. Vi har rört kemellet fram av skolet. Krymter vi då bara på lite mera vän. Jo, hej, det svinger, ja, han är så fäng. Det är bara han som har den där tanken. Han och vi har varit hos oss.